Men Claes, ligger du här? Här kan du inte ligga. Hur är det med dig egentligen? Arbetsgivaren har golvat mig. Har arbetsgivaren golvat dig? Ja, men vi måste ju få upp dig på fötter i alla fall, eller hur? Ja, vi ska se om jag klarar detta ensam då. Det går inte. Vi får hämta facket här, så vi kan vara lite fler som får upp dig. Så vi får upp dig på fötter. Facket, ni måste komma och hjälpa till här nu. Vi måste få upp den här gubben. Vi får få upp han på fötterna här nu. Tack så mycket. Kom nu Claes, nu går vi dela lika på en bulle istället. Det gör vi.